Hej. Är det Inga? Jaha. Hej, vad bra. Lasse Barometer. Jaha, du. Hej. Skulle inte din man vara med, Arne, också? Arne, jo, men honom kan man inte lita på, så du. Han är som tåget mellan Kalmar och Alvesta. Här är jag, chefen. Jaha, vad bra. Tjena, hej Lasse Barometer. Arne. Hej, vad bra. Hörrni, vad fint att ni ville träffa mig. Det har ju uppmärksammats att vi i den här landsändan är gifta längst i Sverige i genomsnitt. Hela 30 år faktiskt, och ni har ju bara ett halvår kvar dit. Hur kommer det sig, tror ni, att vi är så lyckliga just här? Lyckliga? Ha? Jag trodde det var antal år som undersökningen gällde här. Ja, i Småland håller man ihop, så då. Ja, vi känner väl bara ett par Anderssons, de har skilt sig. Ja. Varför höll inte deras äktenskap då? Han var matematiker och hon var oberäknelig. Ja, just det. Ja, men om vi pratar om er två då, hur fan ni två varann? Jag behövde lära jaga några fruntimmer, ska jag säga. De var som galna efter mig. Ja, det måste de ha varit. Det var väl min manliga utstrålning. Utstrålning, ja, det har du väl möjligtvis när du går bakom knuten och pinka. Ja, men, ja, just det. Men alltså, det måste ju funnits en anledning, tänker jag nu, till att du gifte dig med honom. Ja, tillfällig sinnesförvirring och vilseledande reklam. Ja, det hängde väl inte någon konsumentupplysning på dig heller, va? Nej, men på dig hänger väl det mesta. Han var ganska stilig en gång i världen när han kom där i sin snygga amerikanska bil då. Ja, ska jag säga som det är, va? Så hennes pappa, den där gamle polisen, han kom ju på oss i baksätet där på bilen. Ja, då sa han till mig, det är pojk. Jag ska se till så du får 20 år i fängelse om du inte gifter dig med min dotter. Jag hade varit fri i 10 år nu. Själv fick jag livstid samhällstjänst. Ja, men lilla gumma. Hallå det. Ajajajajaj. Här går gränsen. Och här är avståndet. Varför har du tagit mitt raklödde? Ja. Låt du skägget växa, ju mer du döljer desto bättre. Men... Kärleken. Det är som en hamn där två skepp ifrån livets ocean möts. Ja, du, själv så mötte jag ett krigsfartyg. Vi brukar åka på såna här bussresor. Snälla, berätta om det. Härom sisten så var vi på väg upp till Stockholm. Ja, där stannade bussen för vi skulle rasta. Så passade ju på och skulle springa iväg och pinka. Ja. Ja, när jag kom tillbaka så hade både hon och bussen åkt. Ja, de frågade ju om man saknade någon. Han sitter bara framför tv någon kvällarna och kollar på spotten och dricker öl om man inte kollar aktierna. Mm. Ja, tyvärr så är väl du den enda av mina investeringar som har fördubblats, du. Jag tycker du ska börja med motionssim eller något. Jaha, om nu simning är så bra för figuren, varför ser valar ut som de gör då? Häromdagen... gränsen. Häromdagen, då tog hon mina kläder som låg på kökssoffan och bara kastade dem i golvet. Olyckligtvis var ju jag kvar i kläderna. Ja, jag ska inte säga vad hon var lik då, men hade hon bott i Indien så hade hon varit helig. En gång nös han på mig, du. Jag var full i 3 dagar. Jag tycker inte om dig när du är full. Och jag tycker inte om dig när jag är nykter. Förresten så springer du bara på en massa jävla syont och skit varenne kväll. Vad pratar ni om det, va? Precis om samma saker som ni karar gör när ni träffas och dricker öl. Att ni inte skäms! Så. Visst har ni haft det fint också? Nej, inte många gånger då. Du, jag ska säga det att jag har lite komplex för mina små bröst, förstår du. Och då står han och säger att om jag gnider brösten 2 gånger om dagen med toapapper så blir de större. Nej, men det låter konstigt. Det kan väl inte stämma? Nej. Jo, då, titta på hennes arsle! Men det är en sak, förstår, som jag blir jävligt irriterad av. Det är att vad jag än säger så ska hon rätta mig. Det har hållit på i 28 år nu. 29.
Jag kunde lika gärna varit gift med hin håle än dig. Du, jag tror inte prästen vågar viga så nära släktingar. Det här reportaget blev inte alls som jag hade tänkt mig. Så här kan det väl inte hålla på. Ja, men statistik måste hållas. Ja, och en sak är vi i alla fall överens om. Alltså, vadå? Om 6 månader, då passerar vi 30 år. Då blir det skilsmässa.